7328 bestämmer vertex för. Vertex betyder att antingen minimipunkt eller maximipunkt. Störst, äh, största punkten eller minsta punkten. Det kan jag använda då. E, ja, det här sättet skulle jag använda. Jag sätter in i äh, som är noll. Så att om jag delar dem så har jag 2x minus 12 är lika med 0. Så har jag 2x, och där har jag båda led så har jag 0 där nu, så har jag 12 där. Då delar jag med 2, så har jag x är lika med 6. Och den andra eh, 3x plus 6 är lika med 0, så har jag... Subtrerar jag båda led så har jag 3x, med 6 menade jag, är lika med negativ 6. Uh, Dvd 3 med 3 så x är lika med negativ 2. Så har jag två x, som en symmetrilinje är. Det är jätteviktigt att ni måste hitta två x-värden för att hitta, för att få symmetrilinjen så har vi 6 plus negativ 2 dividerar med 2, så har vi 4 dividerar med 2 är 2. För att hitta y-värde så har jag y är lika med 2 multiplicerar med x-värde är 2 minus 12 multiplicerar med 3 multiplicerar med 2 plus 6. Lösar jag då så har jag 4 minus 12 är 8, negativ 8 multiplicerar med 12. Eh, och då har jag 16. Det blir negativ då. 16 96, negativ 96. Så min vertex är 2 och negativ 96. Vidare mått har två sätt att räkna. kan jag göra. Men om jag sätter in B ser jag här, jag löser upp dit. Om jag sätter in 4 äh, negativ, x-3 minus 3 i kvadrat eller lika med 0. Så där är jag båda led med x-3 minus 3 i parentes i kvadrat. Så får jag 4 är lika med x-3 i kvadrat. Där är roten ur till båda. Så får jag positiv negativ 2 så har jag x-3. minus 3. Om jag adderar båda led med 3 så har jag 3 plus minus 2 är lika med x. Så har jag x-sub1 som är, skriver jag x-sub1 är lika med 3 är 5 och x-sub2 som är Så för att hitta min symmetrilinje så har jag 5 plus 1 dividerat med 2 och det är det 3. Man har, om man hittar eh, symmetrilinjen så är det lätt, jättelätt att hitta i värde Eller säger jag. Eller expanderar ni den så har jag 4 minus x upphöjt till 2 Minus 2 gånger negativ 3x så har negativ. Nej, 2 gånger 3x är 6x. Sen plus 9. Eller lika med 0. Och så har vi negativ 6 upp till 2. är 4 minus negativ 6 upp till 2 minus 6x. När det plus 6x minus 9. Eller lika med 0. Ja, där har jag allting nu då, så har vi negativ x upphöjt till 2, minus eh, plus 6x minus eh, 5, eller lika med 0. Och då har jag a som är negativ 1 och b som är 6. Så om jag använder den här formen: negativ, b är 6, Dividerar med 2 multiplicerar med A som är negativ 1. Så får jag också positiv 3. Så jag fick samma symmetri X är lika med 3. Så ni får göra vad ni vill. Eh, och sen i värdena då, så har jag 4 minus 3. X minus är 3 minus 3. 3 minus 3 i kvadrat är lika med 0. Är det vad? Är 4 vill blir det 4. Så min är. Vertex är 3 och 4.